Jag heter Mats Andersson och jag är en av tävlingsledarna till ÖTILLÖ. Och min bakgrund är från multisport. Jag har tävlat i 12 år och tog multisporten till Sverige. Och har en andra plats på VM som bästa placering. ÖTILLÖ är en tävling här ute i skärgården. Där man tävlar i par. Och man ska ta sig simmandes mellan öarna, och på öarna så springer man. Och tävlingen är från Utö till Sandhamn. Tävlingen startar klockan 6 imorgon bitti här på Utö värdshus. Och börjar med löpning. Och förestår självklart av simning. Men det är sammanlagt 21 simningar under hela dagen. Och den längsta är 1600 meter och den kortaste är 50 meter. Och löpningarna är ungefär 5 mil långa. Och vi beräknar att de första kommer vara i mål vid 5-tiden ungefär. Så att det kommer vara 11-12 timmar de kommer tävla. Och det är väldigt, väldigt viktigt att man inte sitter av sin tid i alla de här bytena som är 42 stycken. Tävlingen började, det var en sen kväll här på Ute värdshus. Som Anders Malm satt och drack öl med bröderna Andersson, Jesper och Mats. Och de började prata om det här med att vi ska nog försöka ta oss till Sandhamn för egen maskin. Och sen slog de vad på kvällen där efter några fler öl. Och sen genomförde de den senare under sommaren. Sen gjorde de det som kompisgäng 2 somrar. Och sen träffade vi Anders av en slump. Och gjorde det här till en tävling som förhoppningsvis ska leva vidare i många, många år. Ja, det känns kanon alltså. Nervis. Vad är du mest rädd för idag? Ja, simningen är aldrig kul, men jag litar på Aquaman här, att han tar hand om sträckorna, så tar jag löpsträckorna istället. Taktik idag? Ja, gå ut hårt, köra skiten ur oss, boxera varandra. Vilket hjälpmedel har ni? Ja, det är hoplimmad bodyboard från Biltema. Och Feno, det är vi klara med. Och en slang. Och en slang. Jag heter Jonas Kolting och jag är simmare från början, men de senaste 17 åren har jag hållit på med triathlon. Ungefär i 10 år på professionell nivå. Jag har vunnit några VM-medaljer, EM-silver i somras och företrädesvis tävlar jag dem på de längre triathlon-distanserna, Ironman och långdistanstävlingar, 5-8 timmar. Starten har gått. Klockan är strax efter 6. Kolting, Team Buff. Håller täten, ledarbilen, kör längst fram, snart kommer de släppa. Här har öppnat upp ett ganska bra tempo. Klockan är 06.15 och det är den 2 september. Lagen har tävlat i 15 minuter ungefär när de kommer fram till första simningen. Och det är över till Järnholmen. Och som ni ser så är det fullt med båtar i vattnet. Det är sjöassistans som sköter säkerheten. Simningen är inte särskilt lång, men det är väldigt strömt. Vår taktik är att vara snabb i byterna. Det är så många byten mellan vatten och land. Och om man kan vara snabb där så tjänar man oerhört mycket tid. Och det var förra året. Och i år tar vi lite snabbare. Då kan vi konkurrera med de lagen som faktiskt springer ordentligt och simmar ordentligt. Vid första uppgången på Järnholmen ser man om lagen har valt rätt när det gäller skor. Det är halt på klipporna och det kan bli väldigt jobbigt om man ska försöka ta sig fram barfota i skogen. Jag är jätteglad för att få vara här och uppleva tävlingen. Och jag skulle bli så glad om jag kommer i mål. Det var ju bara 2 lag i fjol som klarade av det. Och det var ju världsmästaren i multisport i stort sett. Så det är en svår utmaning. Men banan är lite lättare i år, så jag tror att det kan gå. Den första rejäla löpningen är på Ornö. Det är 7 kilometer fram till Ornö krog. En kort simning över Kyrkviken och sen så fortsätter det med 10 kilometer till norra Ornö. Går det bra? Ja, det går bra hittills. Frusna? Nej, varma. Det var inte alls så kallt som jag trodde. Simningen? Oj, en hjort.
Här är simningen, god trögt. Ja. Men bra. Det är strömt. Ja. Otroligt vågigt. Efter nästan en och en halv timme kommer Martin Flinta och Ted Ås till Orne Krog. De är första lag och Buff Sweden leder. Martin har varit svensk mästare i multisport flera gånger om och Ted är nybliven svensk mästare i Ironman. Han har till och med slagit banrekordet i Kalmar i år under sommaren. Vi ser här hur effektivt de jobbar. De hjälper varandra med vattenflaskor och förlorar absolut ingen tid när de ska hoppa i vattnet. Martin och Ted har valt simfenor som man sätter direkt på fötterna för att inte behöva ta sig skorna vid varje byte. Det här tjänar de lite tid på. Som vana simmare har de kanonteknik och bara matar över de här 150 metrarna till andra sidan Kyrkviken. Hur går det för er? Jo då. Vi tar oss framåt, sakta men säkert. Vi är lag i Caligari och jag heter Nils. Jag heter Andreas. Ja, vi var med förra året och tävla och ja, vi kunde inte motstå utmaningen och få göra det igen. Helt enkelt. Härligt jobbat. Fan vad duktiga ni är. Taktiken det här året har framförallt utvecklats mot att göra snabbare byten. Så att växlingar mellan land och vatten går snabbare. Där finns det mycket tid att tjäna. Ja, det är väl tänkt att vi ska komma i mål. Det är den enda målsättningen. Ta oss i mål. Sen får vi se hur långt det räcker. Vid Orne Krog som var första vätskekontrollen så ligger Caligari bara några minuter efter Buff Sweden. Det var inte många som hade räknat med att de skulle ligga där, men de visar att de har lärt sig väldigt mycket från förra årets deltagande. I norra ändan på Orne leder Buff Sweden fortfarande. Ted och Martin håller ett högt tempo och lyckas hålla Caligari bakom sig. Nu kommer de fram till en simning som är ganska kort. Man simmar över till Kymmendö. Banan på Ötilö är som ni har hört tidigare 53 km löpning och 11 km simning. Den här löpningen den går på asfaltsvägar, på grusvägar, på stigar och obanat i terrängen. Hela vägen är banan utmärkt med gula och röda snitslar. De jobbigaste sektionerna är egentligen de korta simningarna och korta löpningarna. Du blir kall och du hinner inte få upp värmen på land. Och dessutom så förlorar man lätt massor med tid när du tar av och tar på simfenor. Det här är de jobbiga momenten. Ja, det är vila. Så det är rätt skönt, men det tar ju tid. Det är hur det. Det här är första egentligen bytet tillbaka till våtdräktsjacka som vi tog av. Så det här är väl kanske det längsta stoppet hittills.
Behöver man för erfarenhet för att göra en sån här grej? Ja. Nå. Erfarenheter sen förra året är ju att man får inte vara still. Man får tagga på hela tiden. Hjälpa varandra. Tack. Hålla en positiv stämning. Ted och Martin i Bus Sweden är på väg mot Kymmende Bunsö. Det är den första riktigt jobbiga löpningen där allting är obanat i terrängen och det är ganska mycket hål och det går upp för och går ut för hela tiden. Så att de gör vad de måste göra, det vill säga hålla ett konstant tempo. Det går inte så fort, men det är konstant och det är det viktiga. Många frågar sig vad det är för typ av atleter som ställer upp i en tävling som ÖTILLÖ. En sak är säker, det här är en av Sveriges hårdaste uthållighetstävlingar. Och det gäller att man har viljan att ta sig till mål. Och framförallt att man ser målgången som en bragd. Det är egentligen inte resultatet som är det viktigaste. På startlinjen i år så har vi världsatleter som Jonas Kolting och Ted Ås. Som placerar sig bland de absolut främsta i världen i triathlon. Och vi har människor som Martin Flinta. Som är en av de absolut bästa i Sverige individuellt i multisport. Dessutom så har vi många glada amatörer. Vi tror att på sikt kommer den här tävlingen locka alla typer av uthållighetsidrottare som väljer att specifikt träna för att ta sig i mål i Sandhamn. I ÖTILLÖ-tävlingen så ska vi se till att alla lagen är utrustade med en larmterminal, en sån här liten spårsändare. Med larmknapp så att om lagen skulle drabbas av någonting, de stukar foten, bryter benet eller drabbas av någonting på någon ö när de kanske mellanlandar, så kan de trycka på larmknappen och de kommer få kvittenser i form av vibrationer på att det har gått iväg till en larmcentral. I det här fallet är det en larmcentral som vi själva sitter och bemannar. Då kommer då koordinaterna in. Det kommer in att det är ett larm. Positionen kommer upp på en karta. Och samtidigt så kan vi då lyssna via en inbyggd mikrofon på vad som händer där ute. I och med att det är en GSM-enhet och en GPS så har vi hela tiden positionen på lagen. Och var tionde minut under hela tävlingen så kommer vi att skicka in positioner till vårt kartsystem. Så att i realtid så kommer man att kunna se hur lagen förflyttar sig med 10 minuters intervall. Och det här gör ju att vi förhoppningsvis får en tät fight i år med många bra lag. Och att man kommer att kunna följa dem i en tät strid ända in på mållinjen. ÖTILLÖ är ju en tävling som går i skärgården. Det är över 21 simningar. Och mellan öarna så går det ju massa båtar.
Därför har vi valt att samarbeta med Sjöassistans som hjälper till att garantera varje simmande pars säkerhet i vattnet. Lite hjälp på det här. Hur är det med energin? Den börjar stabilisera sig. Vad får ni i er när ni springer och simmar? Ja, lite för lite saltvatten och gel. Känns det bra? Ja, det känns okej. Vid Red Bull-kontrollen ligger Caligari fortfarande 20-25 minuter efter ledande Buff Sweden. På tredje plats kommer Jonas Kolting och Pasi Salonen i lag Onyx. De har valt att använda en simbräda och lasta all packning på. Det gjorde Jonas förra året också på 2006 års tävling. Det kanske var lite tokigt val då. Vi får se vad de tycker efter i år. Flera lag kommer samtidigt in till Red Bull-kontrollen. De första sex lagen sitter fortfarande riktigt tätt ihop. Tempot är inte så högt, men det är konstant. Det är det viktiga. Ah, min polare fick problem med ett knä. Och vi tog beslutet då att han bryter och jag kommer teama ihop med en av killarna från USA, Navy Seals-laget där också en kille har brutit, så fortsätter tillsammans. All right, my name is Chris. I grew up in Pennsylvania in the United States. I now live in San Diego. I've been competing in smaller races in San Diego, swimming and running races. And basically I signed up for this race and wanted to come out here to see Sweden and meet other people who are interested in swimming and running races from other parts of the world, and to see a foreign country. I thought this was a good way to see it, to run through it. How's it going? Good. Now you got a new teammate. No comment. Awesome. My other ones keep dropping out, so I hope I'm not jinxing them. How long breaks do you need? None. I'm in the Navy. I'm a Navy SEAL. I'm stationed in San Diego on Coronado Island. There's a lot of parallels between this type of competition and the training that I went through. There's a lot. It's pretty intense, and there's a lot of long distance running, long distance swimming. So able to draw on that experience to compete in this race. Caligari ligger alltjämt tvåa. De ska simma över till Munke. Nu börjar tiden ta ut sin rätt. Lagen har varit igång i nästan 8 timmar. Buff Sweden med Ted och Martin håller ifrån ordentligt. De har verkligen möjligheten att springa på när det är långa sträckor på öarna. Det här gör de väldigt bra. Skärgården i början på september är en fantastisk miljö. Här har vi möjlighet att plocka svamp, vara ute och paddla, springa. Och det går fortfarande att simma i vattnet. Därför går det till ö i början på september.
Den tredje riktigt långa löpningen i tävlingen är på Runmarö. Man börjar längst ner i södra ändan och springer via Runmarö krog hela vägen upp till norra Runmarö. Totalt blir det nästan 12 kilometer på Runmarö. Buff Sweden, de håller ifrån. De fryser som tusan i och med att det är kallt i luften, det blåser och vattnet är kallt. Som mest har Buff Sweden haft närmare en timme försprång i tävlingen. Men i norra ändan på Runmarö går tempot ner. Kylan börjar ta ut sin rätt. Från norra ändan på Runmarö så simmar man över till Rönnkläppen. Och från Rönnkläppen går det att gå över till Skarprunmarö. Laget väljer att gå istället för att simma, även fast simningen troligtvis skulle vara snabbare. I mål börjar vi otåligt vänta på hur det går för laget. Från Skarprunmarö så simmar lagen över till Vindalsö. Och från Vindalsö så är den längsta simningen i tävlingen. Det är 1600 meter. Buff Sweden, de har valt att simma till en kobbe mitt ute i fjärden istället för att simma hela vägen. Ted fryser och han försöker få upp värmen för att våga och orka simma den sista biten. På 150 meter från mål inser Ted och Martin att de kommer vinna årets ÖTILLÖ. Från start till mål har de legat etta och hållit ett väldigt högt tempo. Efter 13 timmar och 16 minuter kommer Ted Ås och Martin Flinta i Team Buff Sweden att korsa mållinjen vid seglarhotellet i Sandhamn som värdiga vinnare av årets ÖTILLÖ. De är fantastiska atleter, vilken prestation! Det jobbigaste var att bli nedkyld och sen sprang man i våtdräkten så blev man jättevarm. Överrättad och sen nedkyld och så sög ur krafterna. Sista halvan var det bara pengar. Då var det inget nöje längre. Tretton minuter efter vinnande laget kommer årets överraskning. Lag Caligari har gjort en enastående prestation och visat att det bara handlar om att ta sig framåt hela tiden. Vi trodde att de hade en timme efter, men ja, så kanske inte var det. Precis. Man kommer igen, man bryter ihop, man kommer igen. Ena killen mår dåligt, mår den andra bra och så växlar man så där hela tiden. Klockan är strax efter 8 på kvällen. Det börjar bli sent, vi väntar in det sista laget. Hur känns det? Vad gick det bra eller? Shit, vad fint. Det var ju längre än vad jag trodde alltså. Det var riktigt tufft, men kul. Will you do this next year again? The last thing I want to think about right now is doing it again. Probably. What was the hardest part? I think that last swim. So. Värdiga vinnare av 2007 års ÖTILLÖ är Martin Flinta och Ted Ås. Buff Sweden tar hem 10 000 kronor och första platsen i ÖTILLÖ. Nästa års ÖTILLÖ går första helgen i september. Vi ses då.